10. 5, 4, 3, 2, 1. Start 120. Höger 5 minus över krön 60 och vänster 4 minus. 60 sen och vänster 4 minus. Så är det 60, krön höger 4. Krön höger 4 alltså, 80 och vänster 5. Vänster 5 där, och 60, krön 60 och höger 4 plus 40. Höger 4 plus 40 och vänster 4 plus över krön nyper smalt. Vänster 4 plus över krön nyper smalt till höger 4 plus. Höger 4 plus där och 180, håll farten. Vänster 4 nyper smalt 50 och höger 5 krön lång. Höger 5 över krön lång 80. Vänster 5 till litet krön 200. Vänster 5 är till litet krön 200. Och höger 2 förbi vägskäl öppnar 50. Höger 2 förbi vägskäl öppnar 50. Krön 80. Och vänster 3 minus extra lång till långt krön 100. Extra lång alltså. Och långt krön 100 och höger 6 över krön 200. Vänster 4 plus halvlång till höger 5 minus över krön 60. Höger 5 och vänster 5 minus över lyft, håll inner. Vänster 5 minus krön, lyft, håll in. 50 och höger 4 plus över krön 120. Vänster 5 60. Och vänster 4 80. Och pass höger 3 över krön ner 60. Pass höger 3 över krön ner 60 och vänster 4 mellan diken halvlång. Vänster 4 mellan diken halvlång 40 och vänster 3 minus. Vänster 3 minus 120. Höger 5 minus över krön och 60 öppen höger 1. Höger 5 minus och 60 och öppen höger 1. I vägskäl och sten inne. 60. Vänster 6 över krön 50 och vänster 4 minus över krön smalt. Vänster 4 minus över krön smalt 80 och höger 6 i vänster 1 i vägskäl. Höger 6 i vänster 1 i vägskäl. Inner och 50. Vänster 5 minus 200. Höger 5 minus över krön 100. Höger 5 minus över krön 100. Krön pass 120 och öppen höger 1. Sten inner. Öppen höger 1, sten inner. 80. Vänster 3 minus 60. Höger 5 80. Vänster 5 50 och vänster 5 minus öppnar över krön 80 och höger 3 plus. Öppnar över krön 80, höger 3 plus 50 och vänster 4 minus över krön smal till höger 5 minus 6 och vänster 6 80 och vänster 2 plus nyper. Vänster 2 plus nyper. Höger 4 minus öppnar över litet krön 60. Vänster 5 250. Vänster 5 är 250. Vänster 6 över krön 40 och höger 4 plus halvlång nyper. Höger 4 plus halvlång nyper till vänster 4 minus halvlång nyper något över krön. Vänster 4 minus halvlång nyper något över krön till höger 4. 180. Litet krön och 100 över krön. Vänster 5 och höger 5 minus. Vänster 5 minus, höger 5 minus. Och 120. Vänster 6 över krön lång 100. Och vänster 3 plus över krön 150. Eller vänster 3 plus över krön 50. Och höger 2 plus. Höger 2 plus här 60. Höger 5 över krön 40. Vänster 5 50. Höger 5 60. Och vänster 3 plus pass 60 öppen höger 1. Alltså vänster 3 plus pass 60 öppen höger 1 i vägskäl. Nej, höger 1 är det inte öppen, men höger 1 i vägskäl. Trång. Till krön 80 och mål. Ja, det är bra. Kom igen, håll i. Där ja, bra. Ja, det är bra. Ja, lite dåliga alltså. Men det ja, det gick ganska...
Ja. Det var väldigt kontrollerat. Det går nog att attackera mer. Ja, det gör det. Det var bra fart. Ja då. I mål.